Tifio och Nick Merckx kan fan dra åt helvete alltså. Alla vet att jag och Viktor är några av de bästa Fortnite-spelarna i världen. Men vi har sett era kommentarer om att vi kanske inte längre har den titeln nu när de tagit bort byggfunktionen. Så därför ska jag och Viktor en gång för alla bevisa att vi fortfarande är bäst på Fortnite. Och ska därför spela spelet ända tills vi vinner. Vilket jag antar kommer gå fett jävla fort. Let's get this party. Nu kör vi Zero Death. Var ska vi hoppa då? Men jag vet väl inte. Här, dit kanske. Det är ju utanför banan. Där då, där. Är det bra? Blå. Vad händer nu, jag hoppar inte ens. Nej, vi åkte ju alldeles för långt. Fan, det är jättemånga här ju. Ja, bra hoppat Emil. Ja, jag öppnar dörren. Ta upp dörren. Ta upp vapnet då. Jag öppnar dörren Emil. Så jag öppnar dörren. Hallå. Åh, kissa Emil. Emil, kissa. Men jag skjuter. Nej, jag dog. Ah! Victor, jag dog. Emil. Jag är död. Emil, jag dog. Du har hoppat nu. Ja, det kommer jättemånga hit ju. Det är folk överallt. Spring, kom igen nu. Det är någon här. Nej. Jag vill inte ha. Nej, Viktor. Är du död? Jag är död. Han ordnar mig, Viktor. Nu bär han omkring mig, Viktor. Jag ser det. Jag ser din kropp på omkring. Han leker med mitt. Jag ska hämta Steven. Nu kastar han mig, Viktor. Ni fick inte det. Nu hoppar jag ner. Ja, nu kan jag ta det. Nu kommer han. Nej. Han är där precis ovanför. Vart då? Har du... Åh! Oh, oh, ta det! Plocka upp här, Viktor! Ta det! Njana! Nu kommer vi med, grabben! Var ska du ta han? Jag vet inte. Jag har panikat mig. Jag har kidnappat en person. Vad ska du göra? Jag vet inte varför jag gjorde så här. Släpp han, Viktor! Ja! Jag sa att jag är bäst på Fortnite. Börja inte. Det är någonting. Ah! Du måste ta upp mitt reboot-card, Viktor. Var det? Till vänster. Lagga. Kom igen, Viktor! Nej! Ni laggar ju! Ni laggar, hade ju haft honom om han inte laggade! Vart är du? Min bror! Jag är här, Viktor. Min bror! Vänta, det är bottar. Är det bottar här inne? Bam, sicka wham, han är död. Reload. Det här är första gången vi lyckas... Men land... Ah! Vad är de här? Fuck. Ja. Åh, jag kan inte sikta. Ah! Vi har det här nu, Viktor. Jag kan inte sikta, Emil. En där och ta inte. Hur ska jag kunna veta det? Jag är jätte... Och han sitter någonstans turret, Emil! Bom! Ja, där! Nej! Ja då! Visste du att vi har ju ett Fortnite-proffs på kontoret också? Har vi? Ja. Felix på kontoret. Varför ska vi ta in honom då? Ska vi kolla om Felix vill komma in i streamen sen? Och ja, hjälpa oss? För det här kommer inte... Vad är det här för någonting? Vad är det här? Ska vi gå in i den? Ja, oh, men nej! Vilka... Vad händer, Emil? Oh my god. Emil hittat. Han har vi. Död. Yes. Han springer. Bra! Såja. Viktor, var inte tid! Var inte tid, Viktor! Måste vinna i Fortnite. Ja! Det är en bil, det är bil framför oss. Det är bil framför oss. Det är en tank! Viktor, det är inte en bil. Det är en tank. Oh my god. Emil. De skjuter på oss, Viktor! Ah, springa! Spring! Spring! Oh, vi klarar oss, Emil. Okej, jag vågar inte utmana den där tanken. 39 stycken kvar, Emil. Vi kommer inte, vi har det här ju. Jag känner också att vad vi är det här för någonting? Pinjata. Varför är det så mycket varelser? Dö, pinjata, dö! Yes. Oh, nice. Bakom dig. Jag försöker skjuta på distans. Ja, bra. Ta det! Det var någon vid det här huset här. Där jag markat blått liksom. Jag handlade. Ta det! Det är 6 kvar, Emil. Det är bara vi 4 kvar. Är det sant? Ja. Okej, Victor. Nu vill jag inte att du fuckar upp där. Men vad snackar du? Jag har tagit hur många som helst ju. Ja, där är han. Han teabaggar. De vill skjuta från andra också. En är nere. Tog du honom? Han ligger ner. Hans kompis kommer nu. Jag räddar honom. Nice! Ja. Det är 2 kvar. De är där. Ser du det? Oh my god! Det är ju dem! Emil kom in där. De måste komma till oss sen också, tror jag, i cirkeln. Den andra är rakt framför oss nu. En är död. Nice. Ja, det kommer till mig. Jag är med, ta honom. Ja! Han ligger! Ta honom med mig. Men är du död, Victor? Ja, han tog mig. Han är nej, där. Jag har ingen ammo kvar. Ta honom, han är där. Kom. Ta honom. Nej, jag är gammo! Nej, jag är gammo! Kom igen, ladda då! Nej! Jag hade gammo kvar, Viktor! Men Emil! Jag trodde du hade tagit den andra, jag trodde du bara var kvar! Viktor!
Viktor! Nej, Emil! Oh my god, stäm mig. Vi vann inte. Jag har aldrig påstått att vi ens är bra på Fortnite. Hur som helst så kallar vi in kontorets Fortnite-proffs Felix för att hjälpa oss med de kommande gamesen. Men, alltså vi hade ju lätt kunnat vinna utan honom. Det är bara för att han fett gärna vill få med. Ska vi hänga ihop eller ska vi separera på oss? Men hålla ihop kanske i det här huset. Det kommer fler som droppar där ni där är någon. Chit. Den här. Jag ser han. Jag kommer. Det kommer en till där. Ah, jättemånga här ju. Ni lurar mig. En död. Två döda. Över dig, Emil. Snyggt. Jag ser också. Jag har ingen vapen riktigt. Oj, oh, det är en här ju. Han är vår vän, tror jag. Eller ska vi skjuta han på tre? Ger han några saker? Ja, jag tror det. Ett hjärta! Ja! Oh! Då är han! Nej! Vad gör ni? Men vi kan inte lita på någon! Vi kan inte lita på någon, Emil. De streamsniper. Nej! De skulle vara vår vän! De hjälpte oss vår speedrun! Är det ni som skattar granader? Åh jävlar, det är en fan bomb ju! Ja, det var jag. Jag visste inte vad det var för någonting. Åh, jag ångrar. Varför gjorde jag sådär för? Ja. Men han skulle ju dödat oss i slut ju. Jo, men det är såhär. Det blir bara en mage extra mätta. Ja. Ni är fan sjuka i huvudet. Men ska vi röra oss ner i stan? För ja. Det finns en turbobåt där. Gör det! Vart är vi på vägen? Så jag får inte så mycket bra saker. Jag har ingen sköld. Här finns det kista här i mitten. Det är bra, de är framför oss! Jag hoppar av. Hoppar av. R. E menar. Jag är död. Jag är igen. Flyt. En eller annan. Klarar ni dem? Ja. Nu. Det kommer en uppifrån. En uppifrån. Här. Hila mig nu. Det har skjutit mot dig. Victor, spring. Spring. Nu. Hila mig här. Nu. Okej, vänta. Fuck. Okej, jag har 4 HP. Nu kommer han. Nu. Okej. Ja. Ja. Hörde! Ägd sämst! Alltså shit, jag har mött sämre spelare. Är det någon som har sköld? Nej, jag har 20 shit, HP. Shit, alltså vad dåliga de var. Herregud alltså. Alltså vi tar det lite lugnt, Victor. Nej. Nej, jag har ingen liv. Men jag har en medspray här. Jag får lite medspray. Jag ska bara spraya mig själv först. Spraya mig. Den tog slut. Jag kan spraya, Victor. Spraya mig. Låt. Ja. Kolla här. Åh, jädrar! Inte så jättekult. Och du brinner ju. Ja. Du står där en skogsbrand. Kolla träden. Oj! Åh, jäklar! Det var jag! Vad har du gjort, Felix? Vad har du gjort för någonting? Grillexperimenten! On the road again. Okej, nu vinner vi det här. Ja. Jag känner det på mig. En tank. Tank, backa! Backa! Jag backar! Åk iväg, fly! Jag drar! Men fly! Fly! Oh my god! Felix! De är efter. Hur tänkte du där? Vi kan inte köra mot en tank. Jo, men hur ska jag veta? Akta vägen, Felix! Var vill vi komma någonstans? Jag vet inte. Första plats. Ja, exakt. Vi kör bara runt. Det är så lite. Men jag börjar bli tom på gas. Oj! Ah! De skjuter. Kör inte mot dem! Men vi gömmer oss här. Bakom stenen. Nej. Jag är de skjuter från båda håll, Felix! Bilen finns liksom inte kvar. Jag kastar eld. Det skjuter bakifrån också. Okej, vi är en dålig sits, grabbar. Jättedålig sits. Fan, Felix. Emil, du måste klara det här. Nej! Nej! Det där kan omöjligt vara på mig. Det var bara på dig, Felix. Alltså, jag har fått nog av att dö. Så nu tänker jag att jag gör inte det. Det tycker jag låter som en jättebra idé, Victor. Ah! För att få hjälp! Tanken. Hjälp mig! Jag är död. Nej. Var det någon som dödade dig? Ja. Han skrattade åt mig. Du är på mig. Nej. Kom till oss. Oh my god. Okej, jag tråkar. Nej, vad i helvete. Är ni båda döda? Nej. Kom igen. Jag försöker. Nej. Aj, fan, jag ligger. Jag dör han. Nej. Dör. Nej, vi dör. Oh! Emil, är du kvar? Nej, jag är död. Kom igen. Ja! Nice! Oh. Sorry, jag distraherade någon när jag tyckte kräver på sådär. Ja, det var skitbra. Ja. Nu kanske vi vinner. Det är inte mitt reboot card. Okej, okay, ska vi... Ni kan reboota mig 33 meter. Jag protectar dig. Men det är någon här ju. Det är borta. Jag tror det är NPCs alltså. Okej. 1, 2, typ, nu kör vi. Men ska vi verkligen ta tillbaka igen då? Han drar ju sin egen så mycket. Alltså, ni kan ju fortfarande... Du kan fortfarande backa undan, Victor. Vadå? Om du släpper... Nej. Oj, jag tittade runt åt sidan. Hur ska jag kunna veta att
Hur ska vi veta att man måste vara tittad på? Jag kan gå tillbaka nu, Victor. Ja, jag vet. Det blir mer spännande så här. Jag är tillbaka. Ja då! Oh! En här. Han är rätt dålig. Jag har bara pistol. Skott. Han är död. Tror jag eller ej, men jag hjälpte till lite grann. Ja, det gjorde du. Det är en tank där! Va? Kan våra drömmar gå i uppfyllelse? Döda, du! Mot tanken! Dreams are coming! Ah! Jag kör tanken! Nu! Var är de? Ah, spelå! Där är de! Vart då? Där nedanför. Där. Nice! Yeah! Ja då! Oj, det skjuter någon. Det är långt bort. Jag markerar bara. Vi är inte leka med. Vägen kommer! Vi får inte överge den. Det är vatten här ju. Hur ska jag köra nu? Kör, över, kör över. Över. Så här. Men nu då? Höger, höger, höger. Vart då? Om du håller höger lite så kanske vi klarar det. Åh! Akta, missil! Nej! Kör! Kör, vi inte så långt från sikten nu! Vi måste hoppa ut. Vi måste hoppa nu! Jag har lämnat den. Jag lämnat också. Jag är död! Nej! Vad gjorde du? Nej, jag är död. Det är inte en chans. Kom igen, Felix! De skjuter mot mig! Nej, jag dog. Hittills känns det bra. Det är ingen som har dödat oss än i alla fall. Nej. Här är det någon. Han är i det huset här. Ja. Ja, nice. Det är en till fler här uppe. Var? Där. Där är arket. Knockad. Very nice. Jag ska försöka springa och ta lite av hans ammo kanske. Det där gjorde vi bra. Ja. Det gjorde vi jävligt bra. 50 spelare kvar. Och vi har kommit halvvägs alltså. Där är någon. Var? Blå. De ser oss inte i den här busken. De ser oss. Nice. Ska vi röra oss mot cirkeln? Alltså vi är ju jättenära och... Ja, men vi kan ju röra oss lite långsamt kanske. Ja men då, lite långsamt, då kommer vi vara där på en sekund. Vad är det här för någonting? Om du håller in siktarknappen tror jag på den. Ja. Så skjuter du iväg dig själv. Det här var ett misstag! Nej, vi måste åka efter honom. Varför är det här för? Bomber! Jag kommer rakt in i staden ju! Va? För helvete! Men du måste ju fälla ut... Vet du det? Man måste fälla ut... Hjälp! De skjuter på mig! Men man måste ju fälla ut... Victor, det är bottar! Det är bottar, Victor! Det är bottar. Du klarar dem. Jag kommer tillbaka! Du måste ju fälla ut glidern, Victor. Va? Varför det? Ja, men så att du kan styra lite vad du vill. Det är ju jättemånga var framåt. Det var helt sjukt. Det är 23 kvar. Jäklar, det går ju fan... Jag skulle inte säga att det går bra. Men vi kommer långt. Har vi dödat någon? Ja, jag har dödat två. Jag har dödat en. Jag har tre assist, så jag har gjort mycket också. Det är ganska fett. Du har varit där och pillat på alla. Jag pillar lite på dem. Det är obehagligt. Jag kommer där med mina fingrar och pillar lite. Sen dör de. Okej, 20 fiender kvar. Det här är bra. I have the high ground. Yeah. Ja. Vi kommer absolut dö nu. Ja. Där är det sant. Ja! Där är en. Nice. Och de skjuter mot oss. Ja, skjuter från röd markering. Träffad. Ja, nice. 6 kvar. Okej, det är 3 stycken kvar nu. Nu vinner vi det här sista gamet. De skjuter där borta. Hitåt, kom. Ja. De skjuter mot varandra så de kan inte vara i samma lag. Här borta, där. Sen. Där är de. Ja. Jag har skjutit på dem skitmycket. Jag har också sett att jag nuttat dem lite grann. Några skott nu. De är här bakom nu. Det är bara 2 stycken. Det vet de alltså. Jag har någon en shield till mig sen. Ja. En är downad. Ska vi pusha? Ja, vi pushar. Kom igen nu! Vi springer som en armé! Kom igen nu! Där är han. Han är död! En kvar. Okej, kom igen nu. Kom, vi tar det. Han borde vara här i närheten. Han kan vara här nere. Här. Han bakar dig, bakar dig, Felix! Han där! Ja! Yeah! Vi vann! Yes! Ja! Yes! Ta det!